I modern längdskidåkning så blir det mer och mer stakning. Och när man stakar så är det jätteviktigt att aktivera bålen. För hur stark man är i armarna så har man aldrig samma kraft som man har i magen. Så när du stakar, använd magen för att få det sista trycket. Så nu ska vi visa en variant på plankan för att just aktivera magen. Så jag kommer komma ner i plankposition. Ställa mig på alla fyra. För att få tag i aktiveringen så kommer jag dra upp ett knä i taget till armbågen. Jobba fram och tillbaka. Och när du kör den här övningen, tänk verkligen på att du spänner magen ordentligt.